Jag skulle inte förvåna mig om de tycker att det ska spelas. Focus now, take your time. Nu är det bara Danny kvar. Ikväll. Hur många rack har du med den här turneringen? I väskan har jag 3. Och sen så har jag 2 till på rummet. Ja. Så med det sagt så har jag 5 rack med mig för 1 månad. Det räcker. Jag hoppas. Det får vi se när vi kommer tillbaka. Det beror på hur det går. Ja. Ibland så kan vi få något vredesutbrott eller sånt där, men det blir mindre och mindre. Ja. Ju äldre man blir. Jag säger inget. Så har jag inget sagt. Ja, både han och Sergio har varit på mig att du måste visa mer känslor, du måste visa mer jävla namn. Nej. Och så när jag väl gör det, ja men då är det... Är vi så otydliga? Idag får vi hålla koll på loserlobbarna, va? Antal lobbar vi har slått som motståndarna kan avgöra direkt på. Och eftersom det inte är spel utanför banorna här så är det en jätteviktig grej att hålla igen på de där lobbarna som man bara slänger upp. I vår statistik kallar vi det LL, loser lobs. Ska det inte vara så många streck i den kolumnen? Gör man en sån här linje varje dag? Ja, varje match ibland. Jag vill ha lite tjock känsla när jag håller i racket. Så då tycker jag det är viktigt att man inte har så mycket mellanrum mellan crossover. Som man, jag vet inte om man ser det på video, men jag tycker det är jäkligt viktigt. Och sen så när man är klar så bara känner på den. Och då är denna lite för tjock. Lite för tjock. Då får man göra om det. Vi är i den största stan på Menorca, turistar lite. Laddar för Dannes match ikväll. Så det är några timmar till så vi turistar lite. Kör sightseeing. Annat något snett. Någon form av återvinning. Plast. Ja. Alltså det är iskallt att de inte har räcke här. Jag är kallsvettas. Ja, men matchen ikväll då, har du höga förhoppningar? Ja, men det har jag, för vi tränar med de där killarna som Danne ska möta. Tränar vi med Madrid nu för ett par dagar sedan, så de har vi koll på. Och det känns som det ska kunna gå. Det blir tufft, det blir en snabb match. De gillar att ösa på, det gör Danne också. Men det är klart att vi tror på det. En vanlig dag så ska han vinna. Jag tycker nog det, en vanlig dag. Men hittills har inte detta varit en vanlig dag, så vi får hoppas den trenden vänder. Ja, 45 minuter tror jag. Vi är på 3:e lediga, snart andra. Jag tror det kommer gå ganska snabbt. Vi spelar under den gyllene timmen när solen går ner. Vinden har börjat mojna, det gillar vi. Så det är lite lättare förutsättningar. Jag vet inte, jag är rätt så fokuserad. Jag har inte så mycket att säga. Nu ska det bara levereras. Nu är det fan dags att ta en vinst här idag. Så vi får vara med imorgon också. This is it. This is it. This is it. Come on. Think. Kvalen spelas på Head Pro S, som ju är en lite snabbare variant av Head Pro-bollen. Och
Och det är helt enkelt för att vi spelar på låg altitud och då sätter man in en snabbare boll på banorna. Och plus att det är mondogräs, vilket är en långsammare bana, och då hjälper man till med en snabbare boll. Det är Head som är officiell boll för World Padel Tour. Ja. Men i Sverige är det Wilson. Och det är faktiskt stor skillnad på de bollarna. Det är en hårdare boll, Wilson. Så där är lite mer katapult, lite mer studs i den. Plus om man tänker utifrån ett tränarperspektiv så håller den bollen enormt mycket längre i korgen. Den behåller sina egenskaper. De här blir rätt sumpiga rätt snabbt faktiskt. See if we can surprise him a little bit. Now Daniel and Martin win 2-1. 2-1. Yes, in the second set. Find a way to do the mistakes. A lot of intention, a lot of intention. This is the one. Bra Danne! Riktig breakfest. I like it. Focus now, take your time. I'm very amazed about how they are playing. I don't want to say nothing, but I think they will win. Men det känns som vi hade 18 misstag i första set. Det hade du nog faktiskt. Och 10 i andra. Det hade du inte. Och 10-3, ja, det är ju skapligt. Men 6-8 är fan inte okej alltså. Martin har 5-7. Och 7 av dem är smashar rakt. Ja. Coach säger att jag tycker att den är överdrivet självkritisk. En god middag. Och sen lite sömn på det. Och lite en uppvärmning. Och sen så är det match igen. Det blir inte mer gaseöst. Men annars, det är faktiskt fina banor här. Fina mondobanor, så kallad semi-öppen bana. Från sidorna så är det öppet, men där är ett tak över. Kanske skyddar mot lite sol i alla fall, för någon vind skyddar det inte mot. Och eventuellt regn då. Men det ska det inte bli här. Förvånar mig om de tycker att det ska spelas på de banorna. Men vi får se. Nu får vi kika. Jag ska kolla här. Det hade kunnat funka om vindstilla, men det är inte.
Speciella förutsättningar, vilket gör att 3 av de 4 banorna ute är ospelbara. Sen är det en inomhusbana. Så nu gör de så här, på de här 8 Previa-finalerna så släppte de på 2 matcher i morse. Sen när de är igång så lottar de vilka nästa 2 är. Och sen när de är igång så ska de lotta vilka nästa 2 är. Och sen när de är igång så är det de sista. Så matchen för Danne och Martin var utsatt till 10:30, men vi vet inte när de ska börja. Det enda vi vet är att det är inte de nästa matcherna. Och nu tänkte vi bort och kolla läget på klubben här. Det blåser otroligt faktiskt. Normalt sett brukar det vara lite på sidan också så att det täcker lite vind och så här. Men det här taket, Good morning. Är det tiebreak fortfarande eller? Nej, nu är det 3 set. Du måste vara flexibel nu. Det enklaste är ju att inte ha någon uppvärmningsrutin och aldrig värma upp, så påverkas man inte av det här heller. Precis. Men bara skita i och ta på linementet och gå in. Det kan vara känsligt content nu. Men nu ska nästa lottning, eller nästa matcher som ska in, ska lottas fram nu. Så nu samlas alla spelare och så får vi se. Singla slant. Lottar ju även, den här lotten innebär också om man ska spela in eller ute. Så det är inte helt oviktigt. Inne. Efter denna. Next match indoor. Yeah. Inomhus 6 meter i tak istället för utomhus. 6 meter tak, det är inte jättemycket. Nej, det är i minsta laget. Det är exakt vad det måste vara för att det överhuvudtaget ska få vara en officiell match på en sån bana. Men det blir intressant för både Danne och spelaren i diagonalen där Alvaro Melendez har stora smashar som det heter. Så det blir en intressant match att lägga upp nu. Nu vet vi. Där inne. Så har en liten kaffe till, va? En kaffe solo. Kan du inte... Jo, det börjar med att jag fick otroligt stora blåsor på foten, eller på hälen. Och jag hade ingen annan utväg att ta bort lite tryck från skon.
minst. På det stora hela 97% insats. Sparar de 3% till sig själv. Oh ja. Då får vi se hur mycket vi tar med till vloggen, för det var nämligen så att vi fick ett meddelande från VPT tidigare idag att de har ögonen på Johan, som tycker han har varit lite väl offensiv med sin kamera. De vill inte visa kvalen, de vill inte visa förkvalen och hur vi har det på en dag på jobbet. Så vi får se hur mycket vi tar med i vloggen. Jag är lite stukad nu, det har känts bra hittills. Så tyvärr så får kameran vara kvar i bilen när det nu är dags för första omgången i Previa för Danne och Martin. Sorry.